Ni där hemma har ringt och röstat på kvällens 8 tävlande bidrag. Just nu är röstningen pausad. Ring inte nu, för de rösterna räknas inte. Nu ska vi få veta vilka 5 låtar som går vidare i kvällens tävling. 8 bidrag ska bli 5. Det första bidraget som går vidare är melodi nummer 6, Begin med Anton Ewald. Det andra bidraget som går vidare är melodi nummer 4, Jalla Massisama. Det tredje bidraget som går vidare är melodi nummer 5, Hello Goodbye, Erik Silverberg. Det fjärde bidraget som går vidare är melodi nummer 1, till kan gå vidare. De 4 som är kvar är Erik Gadd, Carolina von Glass, Cookies and Beans och Martin Rolinski. Det femte och sista bidraget som går vidare är melodi nummer 8! Då ser vi att på 6:e plats kom Carolina von Glass, på 7:e plats Cookies and Beans och på 8:e plats Erik Gadd. Ni alla ett fantastiskt jobb. Ge dem en stor varm applåd. Kan ni börja rösta igen? Efter snabbrekrysen har ni 30 sekunder kvar på att rösta. Ni som kollar live röstar nu på snabbrekrysen.